Kriftv presenteras av Best. Allt inom brand, el och säkerhetsteknik. Euronix Kallinge Radio. Allt inom ljud, bild, telefoni och data. Sign Company. Solfilm, bildekor och skyltar. OKQ8 i Ronneby. Har öppet alla dagar till 24. För dig och din bil. Dreaming People. Allt inom ljudteknik, ljud och musikproduktion. Basse Magnusson, senast mötte vi Borås här en förlust 4-3 och innan dess var det Tingsryd borta förlust 5-1. Vad är tankarna efter de matcherna? Tingsryd tyckte jag vi började bra. Sen så fick vi tre snabba mål i baken där. Det blev lite paffa. Och lyckades inte ta igen det riktigt. Borås tycker jag vi har pucken hela matchen i princip. Men vi ser att det inte var lägen. Sen har vi gått på, vi har haft lite skador och sådär, men så vi har bara gått på 3-5, så det har väl tagit lite krafter. Så. Men det såg bra ut på träningen nu i veckorna efter Borås, så det känns bra nu. Hur är känslan i laget och i omklädningsrummet då? Men den är bra. Det är som jag säger, vi sätter inte våra lägen bra och det är lite frustrerande, men när det släpper så kommer det släppa rejält. Jag är orolig där inte. Hur ser du på Krips framtidsvisioner? Ja, men de tycker jag ser bra ut. Men nu är det ju alldeles till mig innan jul och sen så playoff och eller vad ska jag säga? Alldeles efter jul. Playoff och kvalserien är väl målet att vi ska komma till, så det ser väl bra ut. Dina egna insatser så här långt, att se på dem? Ja, alltså, jag har inte gjort så mycket poäng nu i början. Jag har inte riktigt varit där och sådär. Men försöker kämpa så att jag kan varje match och det är egentligen det jag är bäst på. Sen så kommer vi sluta när de kommer liksom. Panten ikväll, vad är tanken om matchen? Det kommer bli en tuff match. Jag tycker när vi var där nere sen så tycker jag att de hängde med ganska bra i två perioder i alla fall. Men de är bra i år. Det är som hela den här serien har förbättrats mycket, även panterna. Så det blir nog en tuff match.